O PIF3, Lerse Kohonen. Man kan tro att man kan lösa A och B på samma sätt, men det gör man inte. Den här är A. Ni kan dela den direkt. Sen gör den lika med 0. X plus 1 är lika med 0. Varför det? Därför den här som heter nollproduktsmetoden, alltså det här är 0. Och produkten på faktorerna ska vara 0. Så till exempel då, jag adderar båda led med 6. Med 6 har jag 2x lika med 6. Den här blir 0. 6 är inte 0. Och dividerar jag båda led med 2 så har jag x är lika med 3. Det betyder att om jag har värde på x som är 3, den här delen blir 0. Och det spelar ingen roll vad andra faktoren har för värde. Så det här blir 4. Så 0 gånger 4 är 0 ändå. Det samma här också. Subtraherar jag minus 1 på båda led, subtraherar jag 1 på båda led så har jag minus 1 där. Kallar jag x som 2. Så här, den här med 2x, nej, kanske inte det. Kan förklara, 2 gånger negativ 1, minus 6, multiplicerar med minus 1 plus 1. Den här är negativ 8, multiplicerar med 0. Det här blir 0 ändå. Det samma med det, när x är lika med 3 så har jag 2 gånger 3, minus 6, multiplicerar med 3 och därmed 1. Så den här multiplicerar med 4. Det är fortfarande 0. Så det spelar ingen roll vad den andra faktor för värde. Men däremot om den höger led är inte 0. Det kan ni inte göra. Vad ni kan göra är att multiplicera in istället. Så har vi 2x upphöjt till 2. Och därmed 2x. Och sen vi har negativ 6x. Och sen vi har negativ 6. Det är lika med 10. Förenklar vi så har vi minus 10 där. Minus 10. Så har vi 2x upphöjt till 2 minus 4x. Alltså 2x minus 6x är minus 4x eller negativ 4x. Sen negativ 16. Det är lika med 0. Dividerar vi allt med 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4. Dividerar vi 2 är 2x. Och sen minus 8 är lika med 0. Nu har vi kan lösa den genom att använda PQ-formeln. Det här är b. PQ-formeln säger så här. X är lika med p är negativ 2. Så har jag negativ 2. Dividerar med 2 plus minus roten ur. Negativ 2 dividerar med 2 i kvadrat minus minus 8. Har vi 1 plus minus roten ur. 1 plus 8. Har jag gjort så fel nu då? Vad ska jag göra? 2x minus 6x. Minus 6. Minus 6. 2x upphöjt till 2x. Minus 4x. Minus 16, ja. Ja. 1 plus minus 9 är det 3. Roten är 9 är 3. Så har vi x av 1 är lika med 4. Och x av 2 är lika med negativ 2. Det är negativ 3. Negativ 2.